Start om cirka 100 meter. Starten har gått i åttonde loppet. Fyraåringsstjärnan inifrån ett, Johnny Muscles. Vid körning om ledning in i första kurvan, Johnny Muscles, det är 4, Time to say goodbye, längre ut, 5, Yorktown Gunner. Ett Johnny Muscles håller täten, Yorktown Gunner är som pressar utvändigt, sen har vi andra spår, 4, Time to say goodbye. Framryggle invändigt sen, 2, Naughty Nuno, följs av 3, Butterfly Player som i sin rygg har 9 dig for dollars. Strax en passering, 500 meter, öppningen 07, med nummer 1. Johnny Muscle i täten, några längder före 5, Yorktown Gunner, 2, Naughty Nuno, först i andra spår, 4, Time to say goodbye, följs av 3, Butterfly Player, 9, Dig for Dollars, 10, Loyla Veck, nu har vi invändigt 7, Ron Homeline, avslutar klungan, gör 6, Debbie Brodda, lucka till 8, Sir Remington. Det är oförändrat där framme med nummer 1, Johnny Muscle, sen dryg längd före 5, Yorktown Gunner. I andra spår, 4, Time to say goodbye, passerar strax 1000 meter. Johnny Muscles har öppnat varvet efter 10,5. Nummer 1, Johnny Muscles i täten. 5, Yorktown Gunner är nu snett utvändigt. Invändigt är efter 2, Naughty Nuno har utvändigt. 4, Time to say goodbye, 5, 3, Butterfly Player. 1, Johnny Muscles i täten, 5, Yorktown Gunner är snett utvändigt. Längre ut kommer då 4, Time to say goodbye. Svänger in på upploppet med 1, Johnny Muscles invändigt. Yorktown Gunner försöker utvändigt också. 4, Time to say goodbye. 3, Butterfly Player långt ut. 9, Dig for Dollars. Dig for Dollars är som går fort långt ut i banan. Butterfly Player mellan hästar. Dig for Dollars kommer att vinna loppet.